Hej på er och välkomna tillbaka till min lilla kanal här på YouTube. Och idag fortsätter vi med kartan Limited. Och ja, vad ska vi göra idag då? Vi ska göra Quartz Dirt tydligen. Nu när jag startade upp den här kartan igen så fick jag ingen beskrivning på vad jag skulle göra på kartan direkt. Utan jag skickade iväg två hints och då fick jag det här. It does not require a duplication machine or does not use a duplication glitch. You could craft Quartz Dirt. Så vi ska få dirt, till exempel härifrån och härifrån. Och sen ska vi göra Quartz Dirt. För att kunna göra... Jo, 10 stycken dirt skulle vi göra. Just det, så var det. Men undrar... Craft quartz dirt with 2 dirt and 2 gravel. This will give you 4 quartz dirt. You can then place the quartz dirt and hoe it. This will give you 4 plain dirt. Repeat... Jaha, okej. Okay. Det är så det funkar. Nu ska vi hoppas att vi inte får... sån här... pluppar. Heter flint. Var det inte så? Nej. Får jag skaffa ett crafting table då? Swip. Det vore kul ifall det vore olika färg på crafting table-grejerna. Nej, det var just det, man gör sådär, ja. Quartz dirt får man 4 stycken. Och sen ska vi hoa den där också, ja. Just det, då tar vi en till här. Så, och så. Och 4 stycken är ju faktiskt precis vad jag behöver för att kunna göra en hoa. Var ska jag sätta de här då? Här sätter vi dem. Puff, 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 puff. Så får man 4. Jaha, då kan man duplicera. Nu har jag lärt mig något nytt. Det har ni också, troligtvis. Så tar vi 4 stycken gravel. Där fick jag flint. Plocka då. Du är där uppe. Du gömt så nu. Så. 4, okej. Okay. Nu behövde jag inte crafting table. Jag satte i det här då. Så, 8 stycken. 4, 5, 6, 8. Och så hoppar vi här. Och då får vi vanliga dirtar. Det är också en grej jag inte visste om. I förra avsnittet så visade jag hur man kunde få tillbaka vatten från en sån där sponge. Vänta du. Vi fick 8. Ja just det, vi ska duplicera. Men vi måste tänka efter här. Var det? Ska jag inte få dubbla? Jag tar två till här. Jag provar igen. Jag kanske gjorde något fel. Plupp. Plupp. Så. Quartz dirt. Nu har vi 16 quartz dirt. 4, 5, 6. Okej, jag vann. Ja, då kostar jag next task. Empty the cauldron. You're not allowed to destroy the cauldron. Nu ska vi emptya the cauldron. Vart har vi den då? Oj, oj, oj. Ben behöver vi alltså till det här. Empty this cauldron. Ska vi göra flaskor att sätta här i? Som fyller i vatten i dem, kanske. Okej, vi har en armor. Och vi har the ultimate looter igen. Det är nice. Mycket nice. Crafting table har vi. Lite sådana facklor som lyser upp. Lite träd här har vi faktiskt. Så vi skulle kunna göra en pickaxe. De har gjort det som en... vad heter det? Som en sån här... inte dungeon. Mineshaft! Heter det. Mineshaft! Ingen som kommer ihåg shaft. Från 70-talet. Who's the sexy mother shaft? Okej, okay, nej, ingen som kommer ihåg den. Jättedålig film, fast den är bra på något sätt. Så där gör vi en liten pickaxe. Precis som man brukar göra. Och jag brukar alltid ha torch på femman. Så jag vet vart den ligger. Mm. Sen tar vi faktiskt och gräver ner lite här. Ser ifall vi hittar något coolt under marken. Nej, det var bara sånt här skit. Hur ska vi kunna göra sand om vi skulle behöva smälta? Ska kika lite mer. Det här... Vad är det för spåner där bakom? Är det zombie? Nej, spindel! Det är spindelspuner! Spindelspuner! Då fick jag string. Okej.
Vi får ju string här också. Men om jag tar bort det här så sätter jag lite fackles. Så det inte blir några spåningar. Ha, men alltså, hade de förväntat sig att man skulle tömma det med bomull? För man kan ju inte göra sand på sätt. Jag måste sitta ut den i en hint, tror jag. Spiders and skeletons. What could you make with them? Man får ben, pilar och string. Vi tar och mördar lite skelett här. Skelett och sling! Så fick vi ben. Så, massor av ben. Vad får man annars av skelett? Det är bara ben. Empty this quadrum. Får vi får ögon av spindlarna. Och det fick jag ju där också. Ja. Nej, häng inte med riktigt. Det får nog ge mig lite en hint. A spider string might may be useful. Jaha. You can make wool with a string. Four string in the shape. Ja, precis. Jag kan göra wool. Vad sa du, Kim? Pilbåge. Pilbåge kan man göra. Men kan man... Ja... Precis, jag fick pilar också. Jag har ju en pilbåge här i och för sig. Så nu har jag ull. Men jag måste lära mig. You can make a banner. Va? Jaha? Okej. Okay. Ja, då gör vi en banner då. Och inte så här bara. Så, en banner. Det är kul. Jag får ju lära mig massa av det här jag också. Craft a banner with 6 wool and 1 stick. Wood can be gotten from the mines, det har jag gjort. Use bone meal on the banner to make patterns, then wash them off. Ah! Each time you clean a banner, the water in the cauldron will go down a level. Coola bananers! Så om jag... benmjölar den här, för det här är ju vitt. Vit färg liksom. Som jag gör till exempel... Så, då får jag en vit... Och då kan jag tvätta den. Vad står man gör det i den här? Fan, vilken benmjöl du har. Jag gjorde ju en figgen där och satt överallt. Kan man inte göra typ så här? Så. Nej. Måste vara så. Och då har jag använt jättemycket. Titta där, ja! Empty the cauldron! Jag lyckades helt utan hjälp! Craft a compass! Det är jag bra på! Guld och... redstone. Det har jag gjort. När jag vann mot Figgen och Jinx i bingo. Med hjälp av Kimmy som hittar redstone! Summon lightning! Oh, Jesus! Apple... Och splash potion of weakness. Aha! Okej, vi ska alltså få guld här. Genom att vi ska göra... Vad skulle vi göra? Craft a compass. Vi ska få guld. Men vänta, vad ska vi ha äpplet till? Men vi ska ge guld genom att vi har grisar i alla fall. Som vi skjuter blixtar på. De blir såna. Och sen ska vi mörda. Och då får vi guld. Och sen ska vi få redstone på något sätt. Och då hade jag en pickaxe. Så det kanske finns redstone under här någonstans. Då måste jag ha järnpickaxe för att kunna få det. Eller guldpickaxe. Det här har vi. Titta, kan jag få järn? Utmärkt. Fan vad jag är smart idag. Kan ju allting utom utan att få hjälp. Jag gillar den här kartan. Jag tycker den var skitcool. Det är så här typ, nu ska du crafta en workbench, för det har jag aldrig gjort. Du ska ju lära dig grunder i Minecraft. Utan det här är verkligen avancerade grejer. Advanced shit! Som man säger i Hollywood. Fan vad det kommer krisar. Jag behöver inte smälta någonting, va? Jag ska bara ta det här så att jag kan göra tak över spånen, precis som i förra avsnittet. Hej glisarna! Ska jag ta lite mat av er? Inte för att jag behöver det, men...
Då gör vi en till. Där. Det är bra att den här inte tar stryk någonting. Jag skulle i och för sig vilja göra en ny pickax. Så lite snabbare hugga. Men vi kör så här i alla fall. Och så kör vi tak. Får nog använda jord också, tror jag. Så det kanske räcker. Det kanske får räcka. Nej, det gjorde det inte. Jag behöver mer guld också. Här kan jag ju guld. Sätta ihop dem här. Då har jag 7. Då behöver jag... I och för sig, jag behöver en guld till. Summon lightning. Okej. Okay. Go! Haha! Oh, jäklar, det var ju skitmånga. Ah! Mamma mia, pizzeria! Hej, grisarna. Inte så arga för att jag dödade era kompisar, va? 11. Nice. Nice. Bajs! Okej, okay, då ska vi få gris. Eller jag menar zombie. Zombiekött. Och massa järn. Och så ska vi göra en kompass! Vad ska du ha med guld till förresten? Ska vi bara crafta kompass? Redstone. Hur fan får jag redstone? Får jag det av... Man kanske får det av såna urslingar. Av grusarna. Testa det igen. Jag tar och hoppar upp här. Så kan jag slåss lite. Och... Ja! Kolla! Nej, ingen redstone hittills. Bara guld. Hmm. Kan man göra någonting med äpplet? Vad hintar lite här då? Infinite lightning. Mwahahahaha. Convert things with lightning. Pig struck by lightning will make zombie pigmen easy gold. There's a zombie spawner. But wait, there's more. There aren't just spawning zombies. Inte? Ja, det vore underbart. Om det bara kunde bli lite mörkare där. Får en spade, tror jag. Alltså, inget trä. Inget trä. Jag tänkte inte på att det inte var trä. Ja, får jag ta så här med handen. Intressant hantverk. Hej sans, grisen. Var det du som fisen? Jag rimmar bra. Ha, ha, ha. Här ska vi täppa igen också. Kommer det zombies nu? Nej. Kommer det zombies nu då? Nej. Får jag så här mycket för? Där uppe behöver jag inte alls heller ha. Bra svenska jag talar. Jag. Så. Men det är för många! Överallt! Hallå! Zombierna! Så. Nu kom de. Så jag låter det komma lite. Men det stod att de ska inte bara spåna. Ah! Titta där! Då förstår jag! Var det inte att man skulle mata dem med typ guldäpple? Nu ska vi se om man gör en sån. Det är nuggets, tror jag. Nej. Där har vi guldäpplet. Och då ska vi köra Potion of Weakness på dem. Och sen mata dem ett guldäpple. Då kommer den konvertera till en vanlig villager. Och då skulle vi nog kunna byta redstone. Helt enkelt. Hoppas de har gjort så att alla de här blir såna. Vi provar. Vi ska helt enkelt flytta ut lilla Åsberg här. Varsågod. Sen ska vi... Okej, måste jag så här. Så. Nu har vi en åsbergare där. Kan de andra dö bara? Åsberg zombies. Vi ska ha en kvar här i alla fall. Medan vi täpper igen här nu. Kom igen då. Täpp igen. Men du, flytta på dig. Alltså, du är ju så tjock! Det kommer vara fler och fler. Så. Nu kommer inga fler. Okej, bra. Då ska vi göra så här. Vi dödar den. Och sen suttar vi ner Potion of Weakness.
mata med guldäpple. Sådär ja! Och sen kan vi trada här. Nej, det var fel. Okej, då måste jag fortsätta göra så tills jag får rätt. Rätt typ av zombie. Ha, coolt! Coolt pussel! Jag är alldeles strax tillbaka när jag har fått rätt typ av zombie, för det här kan ta ett litet tag. Då ska vi se här om det kan få en till liten klunga med... Ah! Och så... Nam, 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 nam! Kom igen, Åsberg. Ge mig lite kärlek nu. Nej. Är det här verkligen rätt sätt? Det blir 4 vita Åsberg, en brun. Men hur gör jag då? Måste hinta lite mer här då. Kill pigment to get gold, get a golden apple, and make a weakness potion. And get a weakness potion. Create a dark room for spawning the zombies and then convert them into villagers. Det har gjort. You can then strike them with lightning to get a witch. Aha! Det visste jag inte alls. Kill the witch for a chance to get redstone. Coolt! Då kör vi på det. Hej då, spelarna! Ha det bra! Syns på hotellet sen. Hoppas vi ställer mot dina kunder som du lovade. Åh, Åsberg. Åh, Åsberg. Bästa som finns, Åsberg. Så hänger jämnt. Ska vi se. Då tar vi den där. Nam! Oj, oj! Så. Hur många zombies fick vi? Vi fick 2 bara. Men det tror jag duger. Vi tar weakness potion här igen. Sen ska vi faktiskt ha lite mer gult. För jag behöver göra äpplen med dem. Alla grisar är inne, eller? Vart är mina grisar? Vad är det här nu då? Det har blivit en butt! Varför har det blivit en butt för? Nej, det var när jag klickade med... Jag klickade på blixten med den här! Då blev det en buttis! Okej, då får jag starta om då. Reset level. Reset heter det. Ah, ja. Alldeles strax tillbaka då jag ska göra en häxa! Då ska vi se igen då! Då har vi alltså lite zombies här. Då ska vi... Först skjuta sån där och göra dem till åsbergare. Och sen ska vi mata. Då har vi 2 stycken. Där försvann den, ja, det var ju bra. Så, nu ska vi alltså skjuta blixt på de här. Och då skulle vi kunna göra så här att vi tar bort den där. Och så dödar vi den och den. Du ska inte komma upp. Du ska komma ut, lille Åsis. Nu åkte den ner, ja. Okej. Okay. Ja, men då får det vara en gris ner. Då kör vi! Där! Okej, okay, häxor. Så dödar vi häxorna. Och eventuellt får vi redstone. Titta, redstone! Och det är ju magiskt. Vilken ögonblick det här var. Och nu ska vi bara ha guld. Så då tar vi en till sån där. Och så kan vi döda dig faktiskt. Så, fick jag tillräckligt mycket? Nej, fick jag icke. Då kör vi här då. Schwepp! Kada! Ja, små grisurslingar. Ska vi göra guld? Men behöver inte guld. Vad ska jag guld till? Jag ska göra järn. 2 järn ska jag ha. Eller 4 menar jag. Då är det såna här jag ska ha. För jag kompass. Looting! En järn. Kada. Måste jag stå här? För att om man lägger ihop redstone och guld, då blir det ju klocka. Men jag ska ge ett kompass! Kom igen, låt då! Mä. Jag måste låta mö! Varför låter ni inte mö för? Måste jag stå här? Mä. Släcker vi igen här. Titta, mörkt och fint det blev här nu. 2, behöver vi 2 till. 2 till järn. Bra att jag fick det här ifall jag misslyckas med receptet. Men kom igen då. Ploppa ut, är det för tight här eller? Kan det vara så att det är för tight? För tight. Men du får inte vara här. Så, kom igen där. Men är det för tojt här också? Måste vi tojta upp det? Morot. Ja, det ska gå bra. Jag kommer gå vägen! Eller inte.
Varför är det så för? Man måste göra så här hela tiden så att det blir mörkt. Det kommer jättemycket zombies nyss ju. Står jag för nära? Varför låter som Seinfeld? What's the deal with airplane food? Nej, men kom igen nu då. Ja, jag får helt enkelt pausa lite mer för det här. Ah, zombie! Ingen mer järn. Ja, det här kan ta sig lite tid. Jag återkommer alldeles strax. Så där då. Då var det klart. Plupp! Och så iron ingot. Och sen kompass. Och sen leder de lyckliga sina dagar! Härligt! Och äntligen är det klart. Och jag får tacka så mycket för att ni har varit med här. Nästa uppdrag blir alltså att empty the cauldron igen. You're not allowed to destroy the cauldron. På ett annat sätt alltså. Empty this cauldron. Intressant! Det kanske finns någonting här under som döljer sig. Vi får se. Jag hör grisarna från förra rummet förresten. Coolt. Om ni gillar den här videon så får ni gärna tumma upp den. Och kartan finns att ladda ner i videobeskrivningen. Så här ser jag ut. Hej, jag heter David. Och ni är välkomna att titta in imorgon. Då det blir något helt annat. Så hej då!